LO söker nu en ny ung sekreterare. Viktiga egenskaper när man har det här jobbet är helt enkelt att man brinner för någonting. Att man har viljan att förändra. Det är en viktig roll att vara ung sekreterare. Man behöver ha en passion för att driva ungas frågor på arbetsmarknaden och vara deras röst utåt. Som ungsekreterare så har man som huvudsaklig arbetsuppgift att ena LOs 14 fackförbund i frågor rörande unga människor. När man söker jobbet som ungsekreterare så tror jag det absolut viktigaste att ha med sig det är ett engagemang och att man verkligen vill förändra och förbättra för unga på arbetsmarknaden. Vi behöver fler unga förebilder i facket och det handlar ju helt enkelt om att de unga medlemmarna i fackförbunden och de unga på arbetsmarknaden verkligen ska känna att facket det är också för oss. Jag vet att det finns jättemånga unga fackligt aktiva runt om i landet som är jätteengagerade och kunniga. Nu hoppas jag att du tar chansen och verkligen söker den här tjänsten. Känner du någon som skulle passa perfekt som ungsekreterare så be henne att gå in på lo.se.